Gammal pensionär eller ung tonåring. Vi blir offer för total spåning. Svordomar på bussen, inget jag vill höra. De börjar störa, kollektiv förstöra. Allt vi byggt upp är kollektiv berörda. Och alla som förstör kallar vi för nördar. Strunta i transporten och ristar i väggen. Pajasätten och dappar hela respekten. Vi måste enas, förbättra staden. Och inte skadegöra och inte klotta på fasaden. Gamla eller unga, vi får aldrig blunda. Spelar ingen roll om situationerna är tunga. Förbättra situationen så du inte ramlar. Strunta i grupptryck och håll dig samlad. Gör du fel, är det du som klandras. Behandla andra som du själv vill bli behandlad. Stoppa skadegörelsen nu. Den bara sabbar för allt och alla. Helt onödig grej liksom. Förstår du? Brysch.